som jag har ett själv stoppat in. Olaglig nedladdning av film och musik från nätet har länge stört mäktiga organisationer. Which Studios lost an estimated $6.1 billion to piracy. Pressade den svenska regeringen att ingripa. I fredags var det polisens hemsida som attackerades. Sent igår kväll var det regeringens. Grundarna av fildelningssajten Pirate Bay. Idag möter de media. Vad skulle en fällande dom i flera instanser kunna leda till vad gäller Pirate Bay? Ingenting. Vad ska de göra åt saker om man misslyckas med att tänka sajten en gång? De får inte gärna komma att misslyckas fler gånger. Det är inte Pirate Bay som är inom rättegång imorgon. Utan det handlar mer om att vi som på något sätt har någon anknytning till Pirate Bay ska in i en politisk rättegång helt enkelt. Det handlar egentligen inte om juridik imorgon, det handlar om politik i första hand. Ungefär hälften av bitaren trafik koordineras ju av Pirate Bay på ett eller annat sätt. Det är extrema trafikmängder. Mellan 22 och 25 miljoner användare just nu. Exakt. Användare alltså definieras som en pågående upp- eller nedladdning. Frågan är fri. Ja, varsågod. Var är Fredrik i frågan? Det vet man inte. Han ska vara här, men han är väl antagligen bakom. Första frågan. Var är Fredrik? Och jag sitter här. Fredrik brukar ut och festa. Det var liksom mitt svar. Jag vill inte ljuga och säga liksom, att jag vet vart han är. Jag kan inte berätta liksom. Jag försökte få tag på Fredrik hela dagen igår. Och ringer honom ett par gånger. Och sen svarar han till slut. Och så säger han: vet du vart jag är? Nej. Jag är på Arlanda i terminalen. Vad jag har, vadå? Jag sticker nu. Va? Klarar han mår dåligt. Han har köpt en biljett på fyllan till Kuala Lumpur i Malaysia. Såklart, det är ett namn som klingar så jävla bra också. Liksom. Han ska berätta om en escape plan. Och han tänkte att han skulle sticka dit och sen sticka iväg med sin flickvän från Laos. Typ sticka hem till henne och bo sen och bara skita i allt. Bara hålla sig undan tills det är en jävla krav på honom liksom. Så sen bara skicksvarar han på sms typ: jag tror det är Säpo, planet är trasigt. Och bara okej, okay. Vart är du nu då? Jag är på väg till hotellet. Okej, okay. Och det var sånt. Stort intresse från hela världen idag när fildelningsrättegången startade i Stockholms tingsrätt. Nej. Men det är vi som har det största skadeståndsanspråket. Jag företräder då några av de stora filmbolagen i Hollywood, och det är Warner Brothers, Columbia, 20th Century Fox och MGM. Vi har ju begärt då en summa på 93 miljoner, och det kan ju tyckas som en svindlande stort belopp. Alltså det, och då ska man ju tänka på att det är verkligen en indikation på hur mycket, hur omfattande den här verksamheten är. För det här är 5 verk under 6 månader. Pink Panther, Syriana, det är en Harry Potter-film, Prison Break och Walk the Line. Det finns inga tveksamheter i vad de har gjort. De har bedrivit en kommersiell verksamhet. De har ju tjänat pengar på detta. Och då är straffvärdet för den typen av gärningar, det är fängelse. Det är liksom inte böter. Fredrik ska börja berätta själv så långt det går. Ja. Och sen kanske åklagaren får ta över. Ja, är det också tabelt för åklagaren? Ja, absolut. Varsågod då, Fredrik, mig.
Ja, jag tänkte bara börja berätta att jag har ett långt intresse för datorer och teknik. Och framförallt internet och nätverk. Och att jag... Ja... Kommer du av mig totalt? Ja, du kommer av dig lite grann. Ja, du är... Långt intresse för teknik. Och att det är därför jag har kommit in i Pirate Bay. Det är på grund av mitt intresse för tekniken. Och jag tycker det är väldigt kul att jobba med tekniken. Och för mig är Pirate Bay en teknisk utmaning. Att driva en så här pass stor sajt. Att driva en så här pass stor tracker. Med den tekniska biten. Att få leka med datorer som jag annars aldrig skulle ha råd privat att leka med. Jag tänkte börja med att fråga dig. Det står ju, jag har läst väldigt mycket i pressen om att du beskriver det du beskriver som ett datateknik. Hur skulle du själv beskriva din kompetens? Ja, jag besitter en viss teknisk kompetens, ja. En viss? Vad betyder det? Om du skulle jämföra med andra? Ja, jag vet inte om det här är riktigt rätt tid och plats och medium för att posta mitt CV på, liksom. Men nu frågar jag ju det bara. Du kan svara snällt då. Ja, jag undviker att gå in på den frågan. Den känns för rent värderingsmässig. Alltså den känns för... Rent värderingsmässig. Den värderingsmässig? Den är väldigt, väldigt svår att svara på. Hur lär du känna Fredrik och Gottfried? Det kommer jag faktiskt inte ihåg hur det var från första början. Men det utgår ifrån att det var på något chattrum på internet, något forum. Ja, när träffades ni första gången? IRL? Vi använder väl inte uttrycket IRL. Nej, men det gör jag. Men det är en annan sak. Men... det kan jag faktiskt inte komma ihåg heller. Vad lärde känna IRL? Var det så? In real life. Okej. Vi gillar inte riktigt uttrycket. Vi använder AFK som betyder away from keyboard. Vi tycker att det är på riktigt mycket. Okay. Så här ser våra kontor. Är du inne i Firebase? Japp. Alla heligaste nu. Ja. Här har du... Några av dem som jobbar på det. Är det folk som är inne och jobbar just nu? Ja, precis. Var sitter de någonstans? Är det i Sverige eller vad är det? Det finns mina av USA, det är USA, USA eller England, Finland tror jag. Illegalt material sprids. Säkert tjänat en massa pengar, men så har det kostat en massa pengar att driva sajten också. Hej! Okej, men vi springer ner tappen, jag tänker. Hej. Men jag tycker vi går och äter. Okej? Inte vegetariskt. Alltså, administrerar du sajten jag har på att prata om? Nu rullar det bara vad som sitter i min laptop, den är en piratkopierad Best Mode-skiva. Va? Det började egentligen med att Gottfried hade en sajt som hette America's Dumbest Soldiers. Som
är ungefär så här, man får rata 1-10. Alltså var det amerikanska soldater som dog i det första Irakkriget. Alltså fick man rata hur dumma de var på, tack vare att de hade dött på olika dumma sätt. Och den var ju verkligen uppskattad av USAs regering eller någon annan. Så jag hade ju en linje över, så jag lät honom ha den hos mig. Och den var från British Telecom. Och någon från amerikanska utrikesdepartementet hade ringt chefen på British Telecom, som i sin tur hade ringt chefen på den operatören i Sverige där jag jobbade på, som i sin tur ringde mig. Så i rakt nedstigande läget från USAs regering fick vi order om att ta bort den. Och vi höll på att bråka jättelänge innan vi tog bort den. Och hävdade att det var yttrandefrihet och parodi och alla de här lagarna. Men till slut så tog vi bort den när det blev alldeles för mycket. Och ungefär 2 månader senare så behövde Gottfried mer bamber och Pirate Bay. Och då hade jag ju fortfarande den linan tillgänglig. Och då stoppade vi upp Pirate Bay där. Det är förhöret tilltalad Peter Sunde och det förhöret påbörjas av åklagaren som frågar. Varsågod. Tack. Stämmer det att i det skåp där Pirate Bays datorer tog i beslag, där fanns en dator som tillhörde dig? Jag köpte en dator som jag gav till Piratbyrån. Ja. Och vad är Piratbyrån för någonting? Det är en löst sammansatt organisation som diskuterar internet. Diskuteras upphovsrätt, fildelning på Piratbyråns hemsida? Det stämmer. Och är kritiskt till upphovsrätten som utformning som den är idag? Det vet jag inte riktigt om man kan säga faktiskt. Nej. Det är nog olika för alla individer i gruppen. Vad har du för uppfattning? Det är en svår sak att svara på egentligen. Det är nog, jag tycker att den kan vara problematisk kanske. På vilket sätt då? Ja, att vi måste vara här idag till exempel visar ju på att det är ett problem. Till att börja med så tror jag inte på att det skulle finnas någon form av idé hos vanliga ungdomar om att upphovsrätt skulle vara fel eller så. Det tror jag är en myt, och den har liksom den här kopimistsekten varit väldigt duktiga på att marknadsföra. Piratbyrån uppstod ju sommaren 2003. Det var precis samtidigt som skivindustrin åtalade Napster i USA. Läkemedelsindustrin åtalade sydafrikanska staten för att ha kopierat hivmediciner. Namnet var ju givet, liksom, namnet Piratbyrån. Det handlade ju inte så mycket om att vi var lagda åt piratromantik med så här lapp för ögat och sånt. Det har vi aldrig gillat så mycket, men när det ändå fanns redan antipiratbyrån så ville vi visa att det är vi som är den aktiva parten i den här konflikten. Antipiratbyrån är den reaktiva parten. Hej, jag är med kontinuerna från antipiratbyrån. Det är så att vi har fått ett tips om att du säljer kopior här. Nej, vänta, säg inte då. Då blev polisiär utan så, då blev alla här för det. Ja, det de har gjort de här personerna bakom, men de har byggt en affärsverksamhet som bygger på att man förmår andra att begå brott. Och sen har man kring det byggt upp en industri med annonsering och påreklam och så vidare, så man drar in intäkter som man har levt bra av. Det förvärrar en situation till, kan jag säga. Men jag måste ju få stänga dörren. Ja, i så fall får du följa mig ut igen. Om man tittar på den undersökningen varför folk fildelar, så gör de ju inte för att de vill bli del av en gemenskap eller stödja pirater som geologiskt, utan det är 2 skäl. Det är enkelt och det är gratis. Så finns det en liten klick som gör det här av det man säger var yttrandefrihetsskäl och så vidare. Vi har alltid haft en policy att sajten är en helt tom sida som skapas av användarna själva. Och vi lägger oss inte i vad som finns på den. Nej. Det vill säga yttrandefrihet? Ja, jag skulle snarare betrakta det som från ett rent tekniskt perspektiv, att det är en ren förmedlingstjänst. Förmedlingstjänst? Ja. För kommunikation? Ja.
Jag bryr mig verkligen inte om ideologin bakom piratkopiering eller upphovsrätt eller någonting. Eller politiken. Jag gör det här för att det är jävligt kul att driva en stor sajt. Vad är det viktiga Pirate Bay? Det demokratiserar väldigt mycket och det skapar en bra förutsättning för yttrandefrihet. Vad har det med det upphovsrättsligt skyddade materialet att göra? Det som Pirate Bay gör är att helt enkelt göra det möjligt för en enskild individ att dela med sig av material. Även om det är upphovsrättsskyddat? Ja, det är en tråkig följdproblem av det. Det tycker jag man måste diskutera. Vad hoppas du på? Jag hoppas på att vi inte har ett totalt övervakat nät som är begränsat. Och det är väl den största frågan just nu, att upphovsrättsindustrin gräver en grav för internet. De tar inte hänsyn till samhällsnyttan av ett fritt nät. Det är väl det stora problemet, att det är gamla människor som sitter och styr bolagen som vet hur man tjänar pengar för och inte vill förändra sig. Liksom. De är rädda för förändring. De är lite som Amish-folket. Liksom. De vill inte ha elektricitet. De vet hur man gör saker utan. Den som laddar ner en film, tror du att han sen går och köper samma film? Att han ska gå och köpa? Ja, eller på något annat sätt. Det är mycket möjligt. Det beror på kanske kvaliteten. Om han blir väldigt intresserad och vill ha en jättebra kvalitet. Om man har ett DVD som har extra material i. Det är väl det. Det gäller att öka värdet av de produkter man säljer så att det funkar som marknadsföring i så fall. Om man ska lyckas anpassa sina affärsmodeller till den nya världen. Tack så mycket. Jag vill först ha det sagt att anledningen till att jag ringde till din institution och ställde de här frågorna, det var att vi inte kunde få fram ett komplett CV på dig. Och du har uppgett dig vara professor här i teatern och då på institutionen svarar man att du är tillfällig gästprofessor. Och det är alltså bakgrunden till de. Är det hur man använder Google? För, ja, och där, ja. Då kan man hitta en CV väldigt enkelt på mig. Jag tror vi hade lämnat den frågan. Nej, men jag tror det också. Men, ja, men nu, då okay. Är vi överens om det. Bra. Då har vi lämnat den frågan. Tack, herr ordförande. Tack. När du fick den här tjänsten, fanns det några konkurrenter till den tjänsten? Ja, jag tror att vi hade lämnat den här frågan, herr ordförande. Ja, väl, ja. Det är en fråga jag vill ha svar på. Har du väl lätt att svara på frågan? Det har jag ingen aning. Jag blev ombedd att komma dit. Jag gick igenom, nu försöker vi tillbaka igen på det här. Exakt genom samma urvalsmetod som varje professor på KTH. Alla mina skrivelser fick lämnas in. Vi hade tre professorer, två internationella experter på det här som bedömde att jag var en sån person som skulle ha det här tjänst. Tack så mycket. Du ska gå fortan och bara svara på frågorna. Alltså det är ju jävligt långt när man går. KTH, Kungliga Tekniska Högskolan, professor Roger Wallace. Jag tycker det är sjukt att attackera den akademiska världen så här. Men det är inte första gången, för jag har hört talas om troligt i USA hur professorer som har sagt någonting som indikerar att fildelning kunde vara positiv för branschens utveckling har verkligen jagats med piskan. Så det är trist att de här amerikanska metoderna kommer till Sverige nu, tycker jag. En sista fråga dock från domstolen, och det är om ni begär någon ersättning för att ni har inställt det här idag. Ja, ni får gärna skicka lite blommor till min hustru. Ja, tyvärr. Jag tror inte att domstolen så det tillåter det. It's now 2 or 3 days since the court appearance. And I'm starting to look through all the blogs around the world, and I'm looking here at the US now, Torrent 3, Pirate Bay's witness overwhelmed with flowers, and an awful lot of very kind people who wrote, just saying, at last somebody from the older generation, I mean, I'm an old man, who seems to understand the way we think. I also make the point here that as a composer, which I mean, a song I wrote bought our first house. I support copyright, but only if copyright really has a function of encouraging creativity, you know, an economic incitement or an incentive to create, not the way copyright's developing now as a huge control mechanism for people who sit on large swathes of rights. En polisman som jobbat med brottsutredningen kring fildelarsajten Pirate Bay fick jobb på ett av världens största film- och musikbolag bara veckor efter att förundersökningen avslutats. I ett mejl från Warner Brothers Entertainment säger man bland annat att de uppgifter som förekommit i media om en förmodad intressekonflikt är ren spekulation. I augusti, nästan fick jag ett annat jobb. Jag blev väldigt häftig med en nyfiken eller förundersökning och han sysslat med. Vi står ju här och du säger saker som jag har talat om. Det enklaste att läsa för dig är att du får kasta andra mappen om du har kunnat ner det till polisen. Jag gjorde det, men om man är det så tittar jag inte på hur det ska säkert samt utreda. Ja, det är
Det kan inte jag göra. Den inkomst som man beter över året som är över den spanska polisen är inkomst av kapital på 890 000. Bror, elen har gått på Pirate Bay igen. Men varför använder du automatsäkringen? Man använder inte automatsäkringen. De sitter på ellistorna. Men automatsäkringen har gått typ 5 gånger så funkar den helt enkelt inte längre. Då måste man byta ut den. Då måste man bryta allt det. Mina laptops går bara sönder så jag hinner bli klistrad på dem. En spillde jag gin och tonic i. En spillde jag öl i. Och en trillade jag över och spräckte skärmen på. Finns det en Vela 0 då? Ja, bambuser. Ja, inte. IFK på Vela 0. Ki, SK och bambuser. Men för helvete ensam ner. Jag har abstinens. Jag har inte väntat på hela dagen. Varför skickar du det här vidare? Det gör jag inte. Allting som innehåller DMCA med stora bokstäver skickas automatiskt vidare till Gottfrid och Peter. Det är en massa förkortningar som jag har i mitt filter som ska skickas vidare. Vem är det som har programmerat in de här förkortningarna? Jag. Det har du gjort. Och varför har du gjort det? Därför att det kommer massa spam. Och på vilket sätt skulle du betrakta ett mail som heter copyright claim då till exempel som ett spam? Ett spam är mail som någon har skickat till mig som jag inte har beställt eller är aktiv mottagare av. Vi hörde av Fredrik Neil att så fort det kom ett mail från någon som företrädde rättighetshavare så gick det automatiskt från hans dator till din. Är det riktigt? Eftersom ingen verkar kapabel till att göra vad vi har sagt, nämligen kontakta användare som lägger upp materialet, så har de klagomålen kommit att antingen ignoreras eller besvaras med mer eller mindre välvalda formuleringar. Varför gick det till dig att svara på det? Jag uttrycker mig bra i skrift, till skillnad från exempel Fredrik. Men en sån här förfrågan, den föranledde ingenting annat än hån mot dig? Ja, de första ungefär 100 gångerna de kom in så föranledde det. Nej, du ska kontakta den som har lagt upp filen istället för oss. Och de nästa 100 gångerna? Då börjar vi läsa. PRQ-bolaget. Det var väl ett webbhotell? Ja, det var helt nystartat och precis i uppstarten. Antecknar rätt att åklagaren sa 195 servrar i beslag varav 11 tillhörde The Pirate Bay. 11 eller 13, jag kommer inte ihåg exakt. Så här kan du verkligen inte få det till. Det är ett riktigt rättsligt grepp. Jag menar, de ger sig på ett företag som inte har något med The Pirate Bay att göra. The Pirate Bay är inte stort. Bara för att delägarna har varit med och hjälpt till med Pirate Bay på den hobbybasis. Tack vare Raiden så fick PRQ väldigt stor uppmärksamhet och alla visste att vi aldrig lämnade ut något till polisen. Till exempel hela kunddatabasen var krypterad. Polisen beslagtog alla servrar i hela serverhallen och de fick aldrig ut någon kundinformation. När Pirate Bay togs ner efter beslaget, ja, då hade ni väl inga servrar kvar? Det sen. Ni var uppe igen efter 3 dagar, hur fick ni servrar? Vi leasade serveret och ett företag som heter Enforce i Holland som är ett co-location-företag. Hur mottogs det? Med Uber. Jag kan begränsa och meddela att vi har en del problem. Film är inte intressant för Pirate Bay, utan Pirate är ett vanligt medium för att distribuera annan typ av filmer. Det är lite dumt när folk här
Som du uppfattar det. Vi pratade aldrig om sådana där saker som syfte, om det kan vara att reformera någon lagstiftning eller att det kan vara att någon är ilska mot amerikaner eller vad det kan vara. Jag vet inte riktigt vad syftet från deras sida var. Nej. Men från Fredriks sida, och det var ju med Fredrik jag hade att göra, så var det att det här ska bli en stor sajt. Det ska bli världens största sajt i sitt slag. Och syftet från min sida var att, bra, världens största sajt, det gillar jag. Pirate Bay. Och vem finansierar det? Vem som finansierar sidan? Till att börja med. Ja, alltså vi har haft annonser på vår sida som har dragit in pengar som det gör. Så du hade en kille som heter Lundström som vi hjälpte till med pengar? Ja, vi var sponsrade i början av ett företag som heter Rix Telecom. Och vad hade han för syfte? Han kanske såg det som gratis reklam för hans företag. Carl Lundström är en intressant person. För han står ju bakom flera av de här organisationerna på högerkanten. Carl Lundström som du pratade om, han... har tydligen gett pengar. Men svara på frågan, har han företrätt de här organisationerna? Jag har otroligt jävla svårt för det här. Att alla ska se på oss som högerextremister. Liksom. Jag blir sjukt jävla sårad och förbannad över det. Min bror är ju dundanarkist. Han har ju stått i tingsrätten själv och fått försvara sig och sina tankar och sådär. Vi har ju liksom varit på bandens duktslista båda två. Det känns jävligt konstigt att man ska bli anklagad för att man kan starta band. Liksom. Jävligt stort. Jag kan inte stå för mammas politik. När man har lite inflytande på folk, att folk lyssnar på vad man säger och sådär, då får man ju använda den positionen till att göra någonting bra. Det här blir en betalningsplan för Pirate Bay. Ja, det är ju ingen officiell titel sådär, men det har väl varit mer en funktion som jag har fått. Ingen ville ta tag i den biten och då var det, tyckte väl jag att det var viktigt att prata om att Pirate Bay gjorde någonting viktigt. Och eftersom ingen annan ville så blev det väl jag som gjorde det. Om du skulle beskriva Peter Sundes, hans roll under den tiden, hur skulle du beteckna det? Ja, han kom ju in någon gång under den tiden när vi behövde ett, vad ska man kalla det, ansikte utåt. Och ingen, vare sig jag eller Fredrik gör sig särskilt bra i möblerade rum. Innebär det att han hade inget med driften att göra? Nej, precis. Eller design av någonting att göra? Nej, precis. Finansiering? Nej. Ja, det var igen. Ja. Du sa till mig att det var ensam. Men ja, fan, vad är skillnaden? Det är tolken hat. Det är typ så här, ja, men jag är bil. Nej, men du är bara ensam. Ja, men det var skillnaden. Men kom igen. Det var ju Moderna Museet. Men du är jättehög, du får inte huvudet. Ja, du är jättehög. Jag är halvt död, så pratar jag prata högt. Men du pratar så jävla högt. Jag blir det. Han vill sprida sig redan. Varför har du så dåliga hörsel? Sex, drogen, inte industri. Sex? Jag hör dina sex stories. Vad kostar reklamplatsen? Nu frågar de specifika 5 år gamla siffror igen. Inget jag kan svara på. Jag kan säkert leta upp lite exempel åt dig om du ger mig dem, men jag vågar inte ge några exakta siffror här. 3500 kronor i veckan, kan det vara en rimligt belopp? Ja, det låter inte rätt storleksordning i alla fall. Det är rätt storleksordning, det är det. Fanns det något avtal när det gäller hur man skulle fördela intäkter från själva annonsförsäljningen? Det känner inte jag till alls. Känner du inte till? Nej. Är du kaffe eller? Verkligen, det känns som processen var all over again. Men kanske jag helt plötsligt vaknar upp en morgon och Gregor Samsa och kan inte gå till jobbet för jag har blivit en stor skalbagge. Han har skulle åka till mig. Och så fort det här är jag ser mig.
It would be nice that it's finally over. Tomorrow, it's just half the day, and then it's just the closing arguments, and I'll be finished. How much money are they looking for? They want about 20 million euros in damages. But good luck finding that money. At me, I don't have that kind of money. If they knew that our entire office is a chat room on IRC, they wouldn't believe it. And they don't, because they have been asking me questions about contracts, about companies, about stuff. Yeah, we tried to get organized, but we failed every single time. I don't think they even can grasp the idea of an organization that doesn't have any boss. People have no idea how small we are. We are just a couple of guys in a chat room. Sen tar man kvadratroten ur det och så ser man hur mycket man ska kosta. Svaret? Gör det matematiskt korrekt nu också? Nej, det är inte fint. Okej, slå fram för att du ska kolla så att det är det där. Okej, jag får lite skäl. Det sitter liksom just i minnen, jag kan skriva talet nu. Måste liksom emulera ett tangentbord. Som vi gör alla den 17 april klockan 11. Ska vi stå och köa utanför domstolen? Men klockan 11, det blir klockan 17 på kvart tid. Nej, jag tänkte samma sak också. Nej, Nicole, kan du sätta dig här? Jag sitter med. Nej, jag tänker inte vara med på någon jävla presskonferens. Jag är så jävla lätt på allt av presskonferenser och så på kameror och... Alltså, fucking tired of it. Jag är inte presskonferenser för fucking cameras. Fucking bullshit. Jag sitter här idag. Du sitter igång. Nej. Okej,
Okay, hey everybody, I'm here and together with me I have some of the guys from the Pirate Bay. Take your time, ask some questions to the guys, let's see what they have to say. I didn't know you were that boring. You are that boring because you're not part of this, because you don't want to be here. I'm not. Medhjälp till brott mot upphovsrättslagen. Men alltså fällande dom, fängelse i ett år är påföljden för alla de fyra åtalade. Ja, detta måste ju vara ett skämt nästan. Vi är på Stockholms tingsrätt några minuter sedan. Men mamma, ta en Jag tänkte att det här idag klockan 11 finner att dom i det så kallade Pirate Bay-målet och i målet uppskattat skadeersättningarna till sammanlagt drygt 30 miljoner kronor. Att det är fan ett bra jobb i Hollywood sen. No, actually, I'm the only one in Sweden. The other ones are out in the desert or in the jungle somewhere right now. No, they're not going to send us to jail whatsoever. Actually, the way it works in Sweden is that actually they can't do anything about the case before we can't appeal anymore. Yeah. Long. Long. For the laws. Ser man det som en film så är det här ungefär när hjältarna har precis fått den första stora motgången. Alltså som Karate Kid, han blev lite mobbad. Och sen så blev han spö. Och vi är ungefär vid det stadiet att vi har fått lite spö nu. Men sen så vet man ju, det är ju Hollywood. Tack Hollywood. Ni har ju lärt oss att i slutändan så vinner ju de bra liksom. In total, they won around 100 million, right? Swedish crowns. And now they got 30. Yeah, but it's like, they could gotten 1 billion. It doesn't matter because, you know, we can't pay and we wouldn't pay. Okay. Alltså det är en dom som gör mig hemskt upprörd ända in i ryggmärgen. Det finns inte en chans i Kapernaum att det här kommer att stå sig i högre instans. Jag kommer att gå över ån, över bäcken, över floden, över Atlanten om det behövs för en upprättelse. Det här köper jag inte. Det betyder väldigt, väldigt mycket att vi har gjort den här markeringen nu. Det är väldigt, väldigt viktigt att vi återupprättar förtroendet för Sverige som en rättsstat. Domaren i Pirate Bay-målet anklagas för jäv och idag ställs krav på att hela rättegången ska tas om. Ja, när jag fick den här kunskapen faktiskt igår kväll och som sedan exploderade här under dagen att rättens ordförande i Pirate Bay sitter med i föreningar som är engagerade i upphovsrättsfrågor. Samma föreningar som ombud för målsägandebolagen. Det är klart att jag reagerar med häpnad och viss förskräckelse också kan jag säga. Varför berättar du inte det här för rätten? Ja, det kan man fråga sig. Jag gjorde inte det. Jo, det förstår jag exakt hur de har tänkt. Och jag tror att det är så att han har tänkt att mina kompisar blir jätteglada för mig om jag dömer till deras fördel. Det är ju skattriktande. Jag trodde inte det var så illa i svenska. Gjorde du rätt på dem? Ja, det får andra uttala och bedöma. Doktor!
ja, det är Thomas då, domaren, som är då domaren då i tingsrätt. Han är då medlem i den här svenska föreningen för upphovsrätt då, som är, det är den som är själva grejen då. Han sitter ju också i styrelsen för Svenska föreningen för industriell rätt. De här två föreningarna har en tidning tillsammans, NIR, samt att alla de här advokaterna som biträder då åtalet, Peter Danowski, Henrik Pontén och Monique Wadstedt, också samtliga är medlemmar i den här föreningen. Så här ser han ju väldigt, ser han ju väldigt insyltad i de här människornas sfär. Man ser det så här rent grafiskt, då blir det ju väldigt tydligt. Jag kan inte bedöma om han var jävlig eller inte, men bara det faktum att han undanhöll den här informationen, att han inte la fram det, la det på bordet, gör att han var ju olämplig som domare för det här målet, och att man också kan ifrågasätta resultatet eftersom det kan uppfattas som att han är jävig. Så kom det ett beslut från Stockholms tingsrätt, avdelning 5, med Thomas Nordström är chef. Och beslutet var att Black Internet AB, som var Pirate Bay's ISP's ISP, inte längre får vara det. Och om de skulle ge access till Pirate Bay, så ska de betala 500 000 kronor om dagen i vite. Och då blev det rabalder. Så de försöker titta juridiskt och vi försöker titta på ett bra sätt. Det är hela tiden som taktiskt spel med olika ordinater. Så vi märkte att Pipe var nere. Då letar vi runt. Vi har ju alltid backupper liksom. Och så kom jag på att Piratpartiet har ju registrerat sig som ISP. Piratpartiet jobbar för att förändra all syn på sätt. Ut upp ett internet och fit ut. Då kom jag på att om vi skulle ligga hos Piratpartiet, så betyder det också att om man deras internetleverantör i sin tur väljer att klippa deras kablar, så klipper de bort hela Piratpartiet. Då klipper man bort ett politiskt parti som är representerande för Sverige i EU. Och liksom det är politisk censur på allra högsta nivå. Om man är hos Piratpartiet som kund, så är man på ett sätt politiskt skyddad. Man får diplomatisk immunitet om man säger så. Efter dagar av spekulationer så kan rapport nu avslöja att Piratpartiet tar över ansvaret för säkerhet och drift av sajten Wikileaks dataservrar. Wikileaks kopierade ju, eller om Piratpartiet kopierade, man återupprepade det som man har gjort med Pirate Bay, att man helt enkelt lät Wikileaks vara skyddade av ett politiskt parti genom att ha samma internetuppkoppling som dem.
på alla läckor som finns på Wikileaks har även släppt via Pirate Bay, för att det är ingen censur där. Och Gottfried har ju, han är ju bra på teknik och kryptering och allt sånt, så han har hjälpt mig olika viktiga projekt som bland annat om Collateral Murder-filmen som gjorde Wikileaks superkända över hela världen. Julian has a lot of respect for Gottfried. Yeah, so I remember when Gottfried said, there's a new customer at WikiLeaks, and they need some help, because they're like under more attack than ever. Well, the first time I really got in contact was when we had to pay a bill, which I still remember, no one, and that was a constant problem we had, no one remembered the stupid customer number, and no one wanted to say anything on the phone and stuff. So I remember in 2008, I flew to Sweden to pay the bill in cash. Okay. So Alfred always said he didn't want to have money from WikiLeaks. We paid, I flew there and I paid for 1 year and I paid for a bit in advance. Okay. So, well, Julian was with me. He flew in as well. And then we arranged this meeting with Gottfried to hand over the money. And this was one of the weirdest incidents in my life. He came to the hotel and he had someone waiting outside in a car. And they had some kind of agreement that Gottfried would always be near a door, near a window. And he stood there in this lobby with his long hair and he looked completely strange. And he behaved really strange. Yeah. And then every half a minute he turned around to see if the guy in the car was still there. And Julian and I, we were standing there and we thought we would just, I don't know, go hang out or something like that. So we asked him if he wants to come up to the room where it's a bit better than standing in a hotel lobby, and he was all like, no, I can't leave here turning around all the time. Oh, that was strange. Never heard that before. And then handing over some cash and the guy left and jumped in the car and they drove off, and we felt like, okay, well that was meeting PRQ for us. Han säger att vi kommer till Peter Sunde. Peter, quick question. Are you a killer that ruined the whole industry? Well, I would love to take credit for it, but I can't. Sorry, they did it themselves. There is a law case now with you. Just one? Yeah, well, I don't know how many, but some discussions going around. You had a new idea, Flatter. Yes. Let's go to this. Well, it arrived from the discussions we had with the Pirate Bay that we were kind of two sides. One side said there's not a real problem with people downloading, and the other side said, well, we're not making money from the internet, so we're not going to survive, and that's a problem. Mm-hmm. And there was nothing really happening. Can you, in short terms, explain as flatly how it functions? So essentially, you as a user sign up, and you put money into an account, mm-hmm. and you decide how much money you want to spend per month. And then you find buttons on the internet called small flatter buttons, and they look like the Facebook like button. And if you click it, we remember that until the end of the month. And then in the end of the month, we see how many clicks you did, and we share your money equally amongst all of them. Where is the money going to? Well, it's going to the creators. Uh-huh. So that's kind of the whole concept. De startade rättegången i Svea hovrätt mot männen bakom fildelningssajten The Pirate Bay. Ja, det är färdigt att vi har en tjänare. Han är ett tråkigt gäng här. Ja, jag har slagit till med full kraft. Helt genomsnittligt. Ja, mina bil skulle kosta 2-7 i veckan. Jaså? Jag köper för 4, så har jag den i 6 veckor. Nej, det är inte av. Nej, den är till med skattad och besiktad. Nej, det är inte av. Nej, har jag 50 kronor skulder på mig? Ja, det är trafikförsäkert för det. Det är ett parkeringsböter. Det stör mig inte så jävla mycket. Oj, oj, oj. Då ska vi till Svea hovrätt. Kommer Gottfried? Mycket tveksamt. Tveksamt? Om inte han teleporterar sig. Okej. Okay. Han skrev i morse att han låg på ett sjukhus med parasitinfektion i Kambodja. Jaha. Eller? Ja, det är nog högst otroligt att han skulle komma. Har ni några andra pågående rättegångar? Ja, det är ju sista målen. Just det, de pågår bara med lite skrin. Men hur många är det egentligen? En i Italien, en i Holland. Danmark som inte vi kallar det i, finns det i Norge som inte vi kallar det i, Irvite, Irland, något mer. Mm.
Vad är det viktigaste i det här målet, kunde du? Jag tror att det är väldigt viktigt att man tar en mer syn på hur samhället ser ut, hur samhället borde se ut, och inte bara döma ut efter vad stora företag skulle tjäna mer. Det känns att sitta här nu och åtta dagar samtidigt. Det är tråkigt att man bara ska kolla video. Det är väl det som är jobbigast. För du ville börja egen talen, men fick inte beviljat. Vad säger du om det? Jag tycker att det nya rättegångssystemet är väldigt dåligt på grund av att man inte får förenligt material. För det är nästan som man inte behöver åka hit. För att man bara tar igenom materialet och beslutar att ta för det. Tjena, vad kul att du kom. Ja, bra. Jag är jättesjuk. Varför alltså tar du mig här? Nej, jag har inte tagit mig med här. Han är också sjuk. Ja. Var du då? Förkylningar är långt ifrån. Jag ska sova hela natten. Jag ska inte sms precis nu. Okej, vad ska du? Han har ju haft det ganska mycket för det. Man tittar på en som inte riktigt om hälsa. Det är det första man tänker på. Det är webbsajten. Åklagaren Håkan Rosvall anklagar de åtalade för lagtrots eftersom de fortsatt att driva sajten även efter tingsrättens fällande dom. Och han vill att den domen på ett års fängelse för alla fyra ska stå fast. Jag
Det kan vi inte åka. Nej, men då behöver vi inte skriva på det. Vi har en del tid som vi ska ha. Hur går det ihop? Det går ihop. Mm. Ja, jag får inte tänka att skriva på. Så att, nej, det kan du verkligen inte. Nej, kan du laga sig en del? Ja, vem är du? Det är liksom. Kan jag säga en information också? Kan jag få in där? Jag vill gärna säga min sista fyra också. Ja, men det är bra. Mm. Ja. Sen borde sluta röka, det är inte väldigt bra. Nej, det känns. Det känns väldigt mycket. Ja, men det är stressmoment. Vad sa du? Det är stressmoment för mig också. Det är det. Jag känns lite taskigt i alla fall. Fan, faktiskt. Du får bra betalt. Nej. Vad gör du då? Jag har jobb. Har du barn? Ja. Då förstår jag det. Nu ska jag skaffa något bättre jobb. Ja, det är det. Men vad är det för att Danoska? Jag står inte Danoska där. Nej, men någon ska skicka mig. Jag vet inte. Jag har inte läst vad det handlar om. Så du vet inte vart du kommer ifrån? Ja, hallå. Mm. Ja, ja. Tycka till. Tack. Det är kul jobba med. Tycker du? Ja. Jag vet inte, jag är ungefär som lapplis. Men såg du debatten i tv i morse? En ung tjej sa det väldigt bra. Hon sa att det här inte att unga människor vill gå brott. De har bara ett annat konsumtionsmönster. Man kan inte bara konsumera film och skiva på det sättet. Mm. Och då är det hemskt att jaga dem. Måste marknaden anpassa sig istället. Mm. Håll i rullarna på piraterna! Jag bor i Bangkok och i Laos. Jag är längre än Bangkok. Livet blir fetare eller inte, kan jag säga. Det är en antagligen väldigt radikal ståndpunkt. Efter att kalla kriget tog slut så var man tvungen att uppfinna fiender som inte ens liksom går att döda. Terror, piratkopiering och droger. Vi kan konstatera att PK har haft kunder som vissa har velat koppla både till terror, piratkopiering och droger. Det går inte förneka riktigt. Och jag skulle gissa alla tre samtidigt för en enda enskild kund. Men det menar jag inte, det är bara tryvall. Han är pirat, han är knäkare. Och alltså när man pratar med honom så blir man ju lite rädd när man ser på honom. Ja, han är taliban kan man säga. Jag kom tillbaka till Sverige från Kambodja. Jag har varit där i månaden ungefär. För att jag var lite orolig för hur jag mådde. Jag vill inte gå in för mycket på... Men bruket har inte varit konstant. Alltså det har varit då och då. Kanske när någonting behöver verkligen göras klart. Så har det varit att han fått press av sitt jobb. Liksom så här, nu måste det här bli klart. Och då har han dragit i sig en massa knark liksom. Jag kör dels inte att se det. Jag har sett kompisar gå ner sig tidigare i droger. Det är hårt liksom. Det är ingenting man vill se en vän göra. Man vill se en vän må bra och komma framåt i livet. Instinct. He need to look himself in the ass and take his own life in his hand. Om man är på riktigt, om man har tagit en öl eller två, då blir han en jobbigaste människa. Och problemet är att man tar en eller två öl. Åtminstone varje. That's something that's called parties in Sweden. Carl Lundström, one of the co-defendants, he was before a right-wing extremist. He found a lot of crap. But in the end, he married a Jewish girl. He has four kids. To call him a right-wing extremist, maybe 10, 20 years ago, that was correct. Now,
I wouldn't say that. Om Carl Lundström är främlingsfientlig så är jag fan också främlingsfientlig. Alla gånger jag har fått stryk, alla gånger jag blivit rånad, då har det varit invandrare i Sverige. Och med invandrare menar jag inte typ så här sjunde generationens fille. Det menar jag törkblatte jävlar. Men vad ska man säga, han är dum i huvudet eller... Det gäller sådana saker. Han har aldrig tänkt själv, utan han har liksom bara gått på vad hans föräldrar har sagt. Typ så här. Han är alkoholiserad rasistkräm. Men jag ska man ändå. All the emails in the Pirate Bay trial comes from Alakata. Alakata, the security guy. Alakata, they don't know how to fucking encrypt this computer. Even I and Peter, we encrypted our emails. But Godfrey didn't. Godfrey is the stupidest person in the entire history of IT. And yeah, the Pirate Bay is really tight. Det är inte vad det är. Det är inte vad det är. Det är inte vad det är. Så, kommer på YouTube. Men du kan kasta dem. Nej, så får jag det. Nej, det kan jag inte göra. Du kan inte tvinga mig att ta dem. Jag har ju precis... Så. Nej, det är du som släpper dem där. Glädje eller av sorg? Eller super. Kan jag säga till dig en 12 minuter? Nej, ingen tycker det just nu. Jag tror det är ett omen. Sluta laja.
friat Gunnar till för att idag skulle det vara en seger för friande på internet. Kolla vilken nödvändig information jag har. Kuratikopp, fritt svart håll värre i lämnade sjukintyg. Som det stod i tidningen. Gott till svart och varje var. Sänktes beträffande, men skadestånden höjs. Domstolen släckte, vi dömdes allihopa. Va? Vi dömdes allihopa. Domstol.se, spänn. Ja. Kopiera länken. Nej, men kopiera länken under. Ja, den. Beträffande de tre tilltal anser HF att bevisat att de medverkat verksamhet på olika sätt och i varierande grad. Flygna idrömmen till 10 månader, Peter Sunde till 8 månader, Karl Lundström till 4 månader. Från 32 månader... Kan jag gott för idag? Han är inte med. Ja, just det. Från 32 miljoner till 46 miljoner. Ja, men det är kvitt alltså. Ja, då förlorar vi. Jävla idioti alltså. Jag ringer min mamma. Nej, jag tänkte bara ringa och säga att ni gav fängslet fortsatt, men ni sänkte fängslet. Ja, men vi ska lova att klaga sig. Med 8 månader sen på ett år. Men det är väldigt bra att ringa och säga att jag väger 20 år och sånt. Jag har 9.53 alltså med mig efter. Jag är inte läst ringa och ringa. Yeah.
brain, silver brain, little brain.